Mycket varmt välkomna ska ni vara, kära Häckenvänner, till Studio Häcken Europa. Och jag vet inte hur skarpsynta ni är, men vi sänder ju härifrån, hemma ifrån Sverige, någonstans ute i Västra Frölunda. I mitt förråd har vi lagt studion idag. Men självklart så ska vi göra nedslag i Portugal om en liten stund. Ni ska få startelva, ni ska få träffa våran tränare och stifta bekantskap med några av profilerna under kvällens viktiga match. Förutsättningarna är enkla. Vi möter Benfica i den tredje omgången i gruppspelet och det krävs ju såklart 3 poäng. Vi anropar Benfica Campus, för där har vi Martin Eriksson, våran sportchef, redo vid mikrofonen. Och det ser ju riktigt behagligt ut med en grön fin gräsmatta bakom dig, Martin. Välkommen till Studio Häcken Europa. Jag hör det jättedåligt där, men det får vi råda bot på. Ja, vi tar ut och in. Lite bättre. Prova igen, Martin. Vi anropar Rebecka som kanske ska få hjälpa till. Vi har lite problem med ljudet här. Men det är ganska enkelt. Förutsättningarna, jag drar dem igen medan vi försöker få ordning på Martins ljud där nere. Det är att vi ligger i fjärde plats i tabellen. Det är ju tyvärr så att vi inte gjort några mål. Det har inte heller vårt motståndare Benfica gjort. Men de har snott en pinne av Bayern München. Vilket gör att det blir väldigt, väldigt intressant i den här gruppen. Om vi nu skulle lyckas med att gå full pott på de här 2 matcherna mot Benfica. Och Bayern München tappar poäng mot Lyon. Då får vi faktiskt en ganska avgörande historia när vi möter Bayern München i den 5:e omgången hemma på Bravida Arena. Nu sa Martin, ska vi se om du hörs bättre nu? Jag tappade faktiskt ljudmässigt där, men jag vet inte hur vi gör, John. John sitter ju i sin lägenhet på Hisingen och rattar hela programmet. Och jag står i mitt förråd här i Västra Frölunda. Och se om vi kan få lösa det. Men vad säger du, John? Under tiden vi löser det kanske vi ska ta en pratstund med Robert Vilahamn. Som kan vara, som vi har ett litet reportage. Robert Vilahamn, vi har precis landat här i Lissabon. Vad säger du, hur är känslan i laget nu? Nej, men den är ju toppen. Vi kommer till ett soligt Portugal och är laddade för Champions League imorgon. Så det känns som att hela gruppen har fått lite extra energi av att komma till hotellet här. Så att det känns som att vi har startat resan bra. Laget och spelarna har spelat 2 Champions League-matcher hittills. För dig så blir Champions League-premiär imorgon. Hur går tankarna kring? Nej, men det känns jättestort såklart. Jag har spelat i Europa League och var med herrarna i Conference League. Och jag känner väl att nu är det Champions League där jag får huvudtränare och vara med och tävla mot de här lagen. Så då känner jag väl att... äntligen få utmana de här största lagen i Europa. Det känns helt fantastiskt. Och nu är Benfica som väntar imorgon, sista matchen innan det vänder i gruppspelet. Vi har 2 förluster med oss in till morgondagens match. Hur vill du att se ditt lag spela imorgon? Nej, men jag har tagit det här jobbet för att komma in med energi och mod och att vi ska gå ut och verkligen gå för imorgon. Min plan är att vi ska tuta och köra, vi ska pressa högt, vi ska försöka vinna matchen imorgon. Och att det blir en kickstart för mig och tjejerna ihop, liksom, att det är nu vi sätter standarden. Sen om det mot förmodan inte går bra så lär vi oss av det också, men imorgon ska vi gå för det. Och i det då, vilka detaljer förutom just det här pressspelet, vad är det ni har tryckt på eller vad kommer bli viktigt? Nej, men det kommer vara balansen, att våga hota dem mycket djupled men också kunna kontrollera matchen och ha ett possession i spelet, även att vi möter ett bra lag. Så att en balans att vi hittar de här lägena när vi går för det och ibland när vi vilar med boll och känner att vi kan kontrollera matchen. Härligt. Känns det att det är, men det är ändå det finaste rummet man kan vara i. Känner du det liksom att det är en nivå från det rummet? Ja, men alltså, bara att man ska möta Benfica. Det liksom, man får ju nypa sig i armen att man är här och får vara med om det här nu. Men det som är kul med det är också att man då börjar man höra ribban. Nu är det så här, hur kan man vinna? Hur kan man liksom försöka väcka liv i det här gruppspelet och gå vidare? Så att, nu är man i Champions League, men nu gäller det att liksom börja och hota där. Så det känns jättekul. Tack snälla, lycka till imorgon. Tack så mycket. Ja, Robert Vila, han är alltså full av entusiasm inför uppgiften alltså mot Benfica. Ska vi testa Martin om du hörs bättre nu? Nu har vi tagit bort alla hjälpmedel så nu kanske ni hör mig. Ja, kära tittare, ni ska se vår chattfunktion som vi har här lite grann vid sidan av. Så skulle ni se att det jobbas hektiskt med att få ljud på Martin. Men berätta bara, förutsättningarna, det ser ju jättehärligt ut där nere. Ja, men det stämmer. Vi har väl haft en... väldigt tur med både
väder och allt runt omkring, så att det har varit perfekt allting egentligen. Vi bor lite i Surfers Paradise och har pendlat mellan Benfica Campus här och hotellet. Och känslan är väl god. Det känns som att det är påställt i lag och stab, så att vi är redo. Mm. Och jag tänker planen, vi är ju vana vårt snabba konstgräs här på Bravida. Hur upplever du gräset där nere i Portugal? Ja, det kommer nog inte vara något problem. Det kommer vara snabbt spel här. Det vattnade precis och det är väldigt kortklippt och det kommer nog gå undan. Och de är nog ett lag också som gillar att spela snabbt och spela efter backen. Så att, det är nog ungefär som hemma. Jag tänker, vi har inte så bra koll på dem än att de har tagit en poäng av Bayern. I en match där de hade väldigt lite boll för övrigt. Vad kan vi förvänta oss? Vi tror väl ändå att de kommer försöka att spela ett possession-spel. Lite alla Portugal och Benfica generellt. Så att vi kommer nog vänta oss att de försöker spela nerifrån och spela en offensiv fotboll. Och försöka ha så mycket boll som de kan. Men tanken där är väl också att vi ska försöka stressa dem och vara på dem tidigt i banan och pressa högt och vinna boll. Ska vi kolla på startelvan innan vi lämnar dig, Martin? Och det vi kan konstatera är ju då att Elin Rubensson har ju hittat sin position under Roberts ledarskap som en defensiv central mittfältare. Det känns ju bra. Ja, det är väl ett väldigt stabilt lås med Elin och Filippa centralt såklart. Och också då kul att vi kan få er chansen också till Hanna på högerbacken. Det känns helt rätt och hon har gjort det väldigt bra, så att det ska bli spännande att se henne också idag. Härligt, Martin. Jag tänker så här, du får ta hand om laget nu. Vi ska se om vi kan få en kort pratstund med någon av spelarna strax innan uppvärmning också. Lycka till, hälsa så gott från oss, så kör vi tillsammans allihopa hela vägen. Tack så mycket. Nu kör vi. Tack. Martin Eriksson alltså. Och vi har precis träffat Robert Vilahamn och vi har lyssnat på hans funderingar. Så därför känns det ganska bra att vi tar in nästa gäst. Och det är en person som ni säkert i våra sociala medier redan sett, att det är Lisa Ek som vi hälsar välkommen in. Lisa som alltså har representerat Göteborg och Kopparberg under många, många år. Jag tror att det är 7, 8, nästan 9 år på 2005-talet där någonstans. Välkommen, Lisa. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra med mig. Kul med Champions League. Ja, jag hoppas att du är laddad, men jag vet att du är laddad för många andra viktiga saker om några dagar också. Är det någonting du vill berätta om? Ja, jag ska ju försöka få ut två stycken, ja, ett par tvillingar inom kort tid. Försök. Men nu är det Champions League, så det känns inte det så viktigt faktiskt. Ja, det låter ju jättehärligt, men det är ju härligt. Du väntar tvillingar, det är på gång, det är inom några dagar bara, så att det är... Och du vet att det var två flickor som kommer, så vi väntar ju på förstärkning här till BK Häcken om några år, såklart. Ja, 50% av generna är inte så starka för fotboll, så har inte för höga förhoppningar på dem. Nej, okej. Men till uppgiften idag då, det är jättespännande det som väntar. Du har ju själv varit där i de här situationerna. Jag hade många fina år i Göteborg och Kopparberg. Ni gick ju till Champions League. Jag mötte bland annat Arsenal. Jag kommer ihåg att jag var där och tittade på den matchen. Det var väldigt kallt på Valhalla. Men att bara gå in där och lyssna på hymnen och spela de här matcherna, Lisa. Berätta. Ja, men det är ju höjdpunkten och höjdpunkterna på hela min karriär, kan man säga. Det är det som man minns. Och även de matcherna som var mot något litet kroatiskt lag ute på bygden i Kroatien. Det är också allt runt omkring. Det är något som man verkligen kommer ihåg. Så att man blir lite avundsjuk på de här spelarna som nu får ett helt gruppspel mot världslag och världsklubbar även på här sidan. Det är ju en fantastisk utveckling. Ja, det är en fantastisk och en positiv utveckling såklart. För när ni spelade då var det ju direkt till utslagsrunder så att säga. Men det har hänt en hel del. Om vi tittar nu på damfotbollen när du spelade och nu, säger att det är en 6-7-8 år sedan, vad drar du för stora skillnader? Nej, men allt är ju mer professionellt och
det är stora traditionella herrklubbar som triggar varandra att göra något riktigt bra av damlaget. Och det är det som gör att vi ser den utvecklingen som vi ser, att det går så oerhört fort. Och nu är ju Häcken en del av det också. Men vi ser ute i Europa, i Spanien, så har nästan alla herrklubbar ett damlag. I England likadant, i Italien, i Tyskland. Så att det är en utveckling som går i rykande fart. Och ingen har råd att inte vara bäst. Nej. Speciellt om man har ett stort varumärke att tänka på. Så det är superintressant och det går så här. Och det kommer fortsätta ett bra tag framöver. Ja, det är jättespännande. Du hade ju en lång karriär som fotbollsspelare. Du avslutade nere i Florens faktiskt i 2 år. Men du har inte släppt fotbollen helt. Du jobbar ju numera som agent med kanske inriktning på damsidan mest, eller? Enbart damspelare faktiskt. Ja. Du har aldrig funderat på att jobba med herrspelare också? Nej, jag känner att damfotbollen är den branschen jag kan. Den som jag har kunskap i. Så det känns rätt. Ja, det är härligt. Stanna kvar Lisa, för nu ska vi få träffa en spelare som du känner väl till. Hon spelar då givetvis för oss i BK Häcken och hon har ju faktiskt kommit tillbaka efter skador och graviditet. Vi ska prata om det. Men Elin Rubensson med sina tankar kring dagens äventyr när vi pratade med henne för en dag sedan. Sista träningen gjorde Elin inför Benfica-matchen. Hur kändes planen där ute? En jättefin plan, fin anläggning, så det ska bli en rolig match. Vad är det som väntar? Vad kommer vi möta för motstånd tror du? Nej, vi kommer möta ett spelskickligt lag, många duktiga individualister. Vi har tittat lite på dem och de är ett spelande lag som vill spela sig ur många situationer. Så det kommer bli en tuff match, men vi ska göra allt vi kan för att vinna. Och vad vill vi göra då? Eller vad väntar du dig av vårt spel? Det är ju ändå mycket som står på spel. Vi har 2 förluster med oss in, så att det är lite att hålla liv i chansen till att gå vidare från gruppspelet som står på spel. Nej, men vi ska göra det som vi är bra på och som vi har visat i de tidigare matcherna och i Allsvenskan. Att vi vill också vara ett spelförande lag. Vi vill sätta hög press, ha ett högt tempo i matchen. Ja, det är väl det vi ska göra imorgon också. Tränare Robert Wieland pratade en hel del om hur ni vill pressa dem och verkligen gå för det. Hur ser du vilka detaljer kommer att bli viktiga i det spelet? Nej, men vi vill sätta en hög press och det ska vara fart i pressspelet. Men det kan vi inte göra under 90 minuter. Ibland måste man ta hem det och vila i försvarsspelet också. Och sen gå när vi ska gå, då är det max som gäller. Ja, så det är väl det. För din del då, du har varit tillbaka nu ett par matcher in centralt mittfältet. Hur har det varit? Jätteroligt. Jag har verkligen saknat att spela där. Och det har ni syns på mitt spel med matchen också, att jag har fått ut ett helt annat spel. Så det har känts kul att vara tillbaka. Vi väntar fortfarande på vårt första mål i årets Champions League-spel. Vad kommer krävas för att det kommer mot Benfica? Nej, men jag tror att det kommer komma om vi gör de sakerna vi ska på planen. Om vi sätter pressspelet, om vi får till vårt anfallsspel som vi är duktiga på, så kommer målen komma. Det är jag inte orolig för. Toppen, tack snälla. Lycka till. Ja, Elin Rubensson alltså inför, det var igår det här, inför dagens match. Och som sagt, Elin som har kommit tillbaka efter en graviditet, där har vi typ en sån här grej som hämmar tjejerna. Att det är någonting man måste gå igenom under sin karriär. Men du har ju sett henne komma tillbaka och visat prov på att det, ingenting är omöjligt att komma tillbaka i exakt den form man var innan. Det är väl härligt att se. Ja, men väldigt imponerande också. Jag spelade med Elin i Rosengård för 10-12 år sedan och i Kopparbergs för 10 år sedan. Och jag vet ju att redan då, när hon blev satt på ytterbacksplatsen, hon gjorde ju sitt bästa och så, men det är ju på centralt mittfält hon vill vara. Och jag tycker man ser att det verkligen bubblar om henne när hon pratar. Mm. Det lyser liksom att glädjen över att vara tillbaka på centralt mittfält. Och jag tror faktiskt att hon har kommit tillbaka från graviditet och många har hyllat henne för hennes prestationer. Men jag tror att det är först nu som hon känner att hon verkligen är tillbaka när hon är
hemma på sitt centrala mittfält. Så att det ska bli kul att se henne där och se med det här mittfältet som Häcken ställer upp med idag. Hur man kan slå Benfica med Benfica-spel. Alltså kortpassningsspel och en offensiv och fin fotboll. Ja. Ja, men bra. Vi ska prata lite grann om hur Benfica spelar. Men nu tror jag nog att vi har någon spelare med oss, John. Kan det stämma att du har någon som precis är på väg in? Jajamän, Johanna Rytting-Karneryd som är redo att gå in för uppvärmning. Jag har med mig Lisa Ek här också. Välkommen till Superhäcken Europa. Vad är känslorna nu så här 45 minuter före avspark och det är dags att äntligen matta för uppvärmning? Nej, men det känns otroligt bra. Vi har haft en skön uppladdning. Det känns som att alla är jätteladdade för det här och att det kommer bli den viktigaste matchen på länge, så det var jättekul att få spela sådana matcher. Vi har pratat om den där jobbiga nollan framåt och noll poäng sånt där. Det är dags att bryta lite trender nu. Vad pratar ni inom laget för att ni ska få hål på Benfica och liksom få bollen dit ni vill ha den hela tiden? Nej, men vi behöver vara fokuserade och jobba med detaljer. Vi behöver vara noggranna i vårt anfallsspel. Försöka hota så mycket vi kan i djupled. Sen vet vi också att de har brister i sitt uppspel, så där ska vi kunna straffa dem med våra press. Men för din egen del då, hur roligt är detta på en skala nu mellan 1 och 10? Nej, men jag är otroligt laddad. Det är, just nu är jag uppe på en 10, så jag vill bara ut och visa det. Ja, det är härligt, Johanna. Ut och värma upp, ta hand om hela laget nu, så sitter vi hemma och hejar allihopa. Lycka till nu. Tack så länge. Tack. Tack, Johanna Rytting-Karneryd, alltså en spelare som kom under lite struliga förhållanden till Göteborg i december och så plötsligt hade hon ingen klubb, Lisa. Det var väldigt märkligt. Ja, det var väldigt märkligt. Det var ju mycket som var märkligt i december förra året. Ja. Men extra märkligt för Johanna såklart. Hasse Klippare går in och lägger, visar nu vad skåpet ska stå. Det är helt rätt, Hasse. Det är precis det vi måste göra. Men vi ska ju besegra våra motståndare som vi kanske inte riktigt har så mycket koll på. Men Lisa, vad är Benfica för typ av lag? Vad kan vi förvänta oss? Vi pratar ju mycket om vårat spel, men var står de? Alltså det som jag har sett av dem, så är det ju en typisk europeisk, sydeuropeisk fotboll där man vill spela bollen på backen. Och det som är roligt tycker jag är att det finns 4-5 ligor som vi har väldigt bra koll på och som alla kan se på olika kanaler, på olika stream. Men det finns också ytterligare 5-6 ligor som har ett eller två riktigt bra lag. Portugisiska ligan är en av de ligorna och Benfica är ett bra lag. Så att jag tror mycket på det som Karneryd pratade om, att lyckas med den höga pressen. För det är ett spel som de kanske inte får känna på speciellt mycket i serien hemma. Eftersom de är det bästa laget. Och eftersom man traditionellt sett inte spelar med extremt hög press. Så jag tror mycket på det. Ja, Adde Larsson skriver, Lisa Ek, vilken legend. Ja, Adde. Stora ord från en stor människa. Så är det. Det är alltid med oss, det vet du. Lisa, vår sändning är på väg mot sitt slut. Vi tackar dig såklart för att du var med. Vi önskar dig all lycka inom det som komma skall. Och ta hand om dig och familjen. Och så får vi hoppas på en härlig match och 3 poäng. Vi återkopplar jättegärna till dig när du är redo för det sen. Jag är alltid redo. Alltid redo. Ja. Det är bra. Tack så hemskt mycket, Lisa, för att du var med i Studio Häcken Europa. Tack så mycket. Hej. Och med det så är Studio Häcken Europa slut. Vi tackar alla som har. Vi ber om ursäkt för strulet i början där. Vi hade lite tekniskt problem med lurarna. Men jag hoppas att ni har fått ut allt som ni behöver. Matchen, rättigheterna är YouTube som har den. Men vi är ju så charmanta så vi lägger ut hela matchen live på bkhäcken.se. Och kan vi redan nu säga, om en vecka den 17, då är det retur. Då kommer Benfica till Bravida Arena. Så gå in på BK Häcken
punkt, nu ska vi se, e-biljett.nu och försäkra er om att få plats när Champions League äntrar Hisingen om en vecka. Nu laddar vi för match. Det är ungefär 44 minuter kvar till avspark till att Europa-äventyret med BK Häcken rullar vidare. Vi tackar så hemskt mycket, eller jag gör det från mitt förråd. Och så ses vi snart igen. Tack så länge!